Martin Landström, stor seger mot Åby 15-1. Vad säger du om kvällens match? Nej, men en bra genomförd match tycker jag. Över 90 minuter så där. Första 25 är jämna. Åby gör mycket bra saker också där. Så att, men sen så känns det som att vi är numret större. Liksom. Men en bra prestation. Start av matchen 1-0 tidigt och så blir det 1-1 ganska snabbt därefter. Och sen är det fram till 27 minuten, den första halvtimmen. Där. Vad... Sen börjar målen trilla in. Vad var det som hände när de började trilla in? Nej, men vi får nöta på dem lite där. Vi har några lägen som vi inte är mål på, men de är också vassa i omställningarna. Så där liksom. Men jag tycker vi gör det bra, liksom, som gör samma saker fast det står 1-1 liksom, så där, och får utdelning på det ju längre matchen lider. Svårt att säga så här exakt vad det är, men vi känns lite numret större, spelar lite större. Så att, det är kul. Mm. Andra halvlek, det blir 10-0 i den på 45 minuter, ganska bra siffror. Ja, det är klart det. Det är vi jättenöjda med. Och målskillnad kan bli viktigt, så att, det är vi jättenöjda med. Mm. Och ni sprider ut som vanligt, målskytt och assist. Grön gör 3 mål till exempel, du gör 3+2. Vad säger du om den spridningen i laget? Nej, men det är så vi vill spela. Vi vill spela på alla spelare och vill att alla ska få ha utrymme och vara kreativa. Och att det behövs ju för att gå långt, det vet vi. Att vi behöver ha med alla 16 plus de som är på läktaren behöver också vara vassa när de är med och spelar. Liksom. Så att, men det känns jättebra att det är så. Mm. Har ni 3 raka segrar i cupen här? Nu kanske det blir lite tuffare motstånd, Villa och Vetlanda och sen avsluta mot Gripen. Vad säger de om 3 matcher som väntar? Nej, men så är det ju. Det är ju lite nu det kommer avgöras, känns det som. Men sjukt kul också och se lite var vi står mot de övriga tippade topplagen såklart. Utan att ta de lagen vi har mött. Ta ifrån de lagen vi har mött någonting så. Men jag ser fram emot att möta Villa nästa fredag, finalrepris. Och vi har ju stött på varandra många viktiga matcher de sista åren. Så att, det blir någon sorts värdemätare liksom, och se lite var den här gruppen står och var Villa står. Så att, det ser vi fram emot. Mm. Till den matchen då, vad kan ni plocka med från de här 3 ni har spelat? Nej, alltså det som vi behöver ta med oss är att det är sjukt viktigt att göra rätt saker. Det är sjukt viktigt med alla små detaljer och vinna närkamper och sätta passningar på klubban och ta de extra skären i defensiven och alla de här klyschorna. Men om man jämför mot Vänersborg borta till där vi är nu liksom, så är det ju inte något hokus pokus, utan det är ju, vi vet ju vad vi ska göra och göra det bättre bara. Liksom. Tack så mycket. Ja, Vilgot Müller, det är storseger mot Åby 15-1. Om vi börjar där, vad säger du om matchen? Jävligt rolig match. Åby börjar starkt och vi får lite trubbel första 10 där innan vi kommer in i det ordentligt. Och sen så lägger vi en växel extra och då var vi ett nummer större idag. Mm. Och du fick göra första tävlingsmålet och första målet i VSK-tröjan. Hur kändes det? Ja, jävligt roligt. Kändes väl som det var dags nu, så det var sjukt roligt för liten. Mm. Och cupen, starten är övrigt. Det är 3 matcher, 3 segrar. Vad säger du om de här 3 som helhet? Jo då, vi växer. Vi märker väl att vi hade en del att jobba på efter första matchen, men vi tar kliv och tränar på hårt och försöker bli bättre för varje dag. Mm. Och från den här matchen idag då, vad tar du med mest tror du? Jo, men framförallt är att vi möter ett lag som står ganska lågt, men vi nöter på och vi nöter ner dem över 90 minuter. Det var det vi sa innan, att vi ska på VSK i hela matchen och styra och ställa ut, och det tycker jag ändå vi gör även om det går att göra saker bättre, så nöter vi hela vägen i alla fall. Mm, ja, framåt 15 mål, bakåt 1 insläpp. Om vi pratar om offensiv, men vad är det som funkar där idag? Nej, men det är ett snabbt spel. Vi har många delaktiga, otroligt skickliga spelare på alla positioner. Då är vi tunga över 90 minuter, så enkelt är det. Mm. Tack så mycket. Tack.